Hallå allihopa, det är jag Linus igen. Nu var det ett tag sedan jag gjorde en YouTube-video. Men idag ska jag faktiskt göra min första storytime. Och då ska jag berätta om hur jag fick det här R-et. Jo, det var den 6 april 2012 och det var långfredag. Och det var kring 2:30 på eftermiddagen. Och då så var jag hemma hos min mormor nere i Småland. Och då var hela släkten där. Och på den tiden var jag rädd. Och flera i min släkt har hundar. Och då var det en hund som jag var väldigt rädd för. Och då så var jag... Och sen så kom hunden i närheten av mig. Och då så skulle jag springa därifrån. Och då skulle jag, och då så sprang jag upp, hade jag tänkt springa upp för trappan, men så halkade jag i trappan. Och det finns ett fönster där vid trappan, så jag slog sönder fönstret och jag fick ut min armbåge genom fönstret. Och jag skar sönder alla mina nerver och sånt, och man kunde se mitt skelett. Så jag fick åka ambulans till sjukhuset i Växjö först. Där jag röntgades. Och de hade inte tillräckligt mycket platser. Så jag fick åka till Ljungby sjukhus istället. Och där opererades jag. Och sen... Och jag fick ett gips där. Och sen några veckor senare opererades jag igen. På Sahlgrenska sjukhuset. Och då hade jag hade typ ett gips i 7 veckor. Sådär. Ja, det här var... Då är den här storytimen över. Och jag är ju inte så jätteaktiv på YouTube. Men jag är mycket aktiv på Instagram. Jag har startat väldigt mycket live-videos. Så... Jag rekommenderar er som inte följer mig på Instagram att då rekommenderar jag att följa Janklonet som jag heter. Och där håller jag på att göra väldigt mycket live-videos sådär, så det kommer kanske live-videos där jag fiskar eller gör massa challenge och vloggar kanske. Så jag är väldigt aktiv på Instagram. Men jag ska också fortfarande göra lite YouTube-videos. Jag ska försöka få en bättre kamera så där och börja redigera och sånt. Men den här storytimen blev ganska kort, men ni får leva med det. Tack så jättemycket för att ni har kollat och vi ses i nästa video. Hej!